oj, oj. Hallå där, jag heter Sten Nilsson. Hejsan, hejsan, heter Ebbe Nilsson. Och välkomna till Hallå sommar, ja, Sverige. Mensan, välkomna, välkomna. Idag ska det handla en hel del om mat. Just det, bland annat får vi besök av Carl-Jan Granqvist, storkrögaren ni vet. Du, Ebbe, vid lunchen, varför kallar du servitrisen för Rosenknopp? Jag menar, hon är ju ingen ungdom precis. Nej, men hon slår ju alltid ut. Ja, trot eller ej, och när jag säger så så tänker jag naturligtvis på vädret. Det är faktiskt dags att bunkra upp läckenheterna inför midsommar nu, och det är därför Carl-Jan kommer hit. Så gör er beredda för ett spel på hjulet, men ska ni ha en chans så måste ni ha rätt slutsiffror, och det är först, ska vi se. Och en åtta. Och sedan ska det följas av en... En sjua. 87 är slutsiffran. Ni som har den slutsiffran, ni gör er beredda att slå telefonnumret 08 24 15 00. Om ni kan svara på den här frågan vill säga. Vad heter den häst som sägs ha ridits av både Karl den 11 och Karl den 12 under de talrika eldsvådorna som härjade i dåtidens Stockholm? Alltså, vad hette hästen? Och med det så var vi väl inne på ett av dagens ämnen då, kanske. Aurora Sveda. Ja, vi ska till travsportens mecka, Frankrike. Och vi ska följa den svenska travtränaren Stig Engberg på hans färd mot seger på Frankrikes största travbana, Vincennes. Och ja... Mitt dumma nöt som inte passar på att spela på honom. Då hade jag vunnit 10 gånger insatsen. Men jag tror väl fortfarande på under. Som Tove Næss.